Behöver världen en ny Mauricio Coelho? Kunde jag inte ha fått bli en andra klassens Christer Sandelin? Jag blir jävligt nervös av tanken på att stå på scen. Ja, folk i landet trodde ju att vi var någon sorts halvfascister. Paul McCartney, jag och Lasse Berghagen. Var är nitarna? Kärleksballaderna om, som nästan utformades som ett brev till en ex-flickvän väldigt ofta. Börjar man räkna så tror jag att du borde ha någon slags rekord i att ha skrivit sådana låtar. Jag vet, jag är fascinerad av relationer och skriva om kärlek, för det är någonting som jag aldrig blir klok på framförallt. Så att det, jag menar, det där kommer man kunna, jag kommer kunna skriva om det där, jag är rädd att jag är 100 liksom. Jag har gjort min karriär nästan på att skriva om att mötet mellan man och kvinna inte fungerar, eller att det blir fel, eller att ja, själens obotliga ensamhet och allt det där. Så att jag kan tycka att det är jävligt konstigt när folk, Mauro, hur ska vi kvinnor vara, eller Mauro, hur ska en man vara i 90-talet? Jag har ingen jävla aning. Alltså, jag... Jag bär en bild i min plånbok, den togs en dag i maj. Står på femte avenyn i en sliten läkarvagn. Och du ler lite blygt mot kameran, så där som du alltid gjort. Flicka ifrån Stockholm, på väg mot någonting stort. Och jag visste hela tiden, men jag hoppades ändå att du skulle komma hem igen. Men vem vinner mot New York? Jag bär en bild i min plånbok, den är sliten men man ser. Mellan skyskrapor och taxis, en flicka som står och ler. Så glad att vara där. Rullar vi nu eller? Nej. Nu är det meningen att jag ska vara smart här och ställa någon bra fråga. Finns det en risk, tror du, för att det kan nämligen jag ibland känna att man så att säga skriver låtar eller skriver böcker istället för att lära sig och vara tydlig tillsammans med andra människor? Ja. Och samtidigt kan det ju vara så att du kommer på saker efteråt. Men att när du är mitt i stormens öga när någonting händer, så kan det vara jävligt svårt att vara så himla liksom klarsynt och allt det där. Ett halvår senare när du ser tillbaka på det och har hunnit fundera på den här situationen och smälta den och inte lika mycket så här i affekt över det, och kanske skriver en text om det, då kan du se, du kan ställa dig utanför och se på det att, men det var ju det här. Och det var det där, liksom. Men... Jag är väl lite lokalpatriotisk. Jag tycker Stockholm är ett väldigt bra ställe att bo på. Jag tycker att det är Sveriges enda storstad på något sätt. Jag har nog svårt att tänka mig att bo på något annat ställe. En bra grej är ju att börja matcha, känns det som. Om du matchar, du matchar in. Vi matchar in något spännande. För mig så har det varit mycket det jag använt musik till. Finna tröst eller liksom att lyssna hemma i lurar och sitta med texthäften. Och det har ju varit mycket mer sånt än att liksom stage diva på Roskilde. Det är ju inte riktigt min kopp te liksom. Har du någonsin varit det? Jag har ingen rockig livsstil precis. Luftgitarr. Eller rockig livsstil. Jag kanske har rockig livsföring emellanåt. Men jag är ju ingen...
Ja, ni hajar. Varför förklarar jag det här? Vi vet, Mauro. Vi ser det. Var är nitarna? När stormen river, när broarna brinner, när hopp och mening bara försvinner, när du känner dig liten och när ingen finns där, då är du ändå aldrig ensam så länge jag finns här. Jag kan gå hela natten. Om du blir då sågad av en kritiker som du respekterar, går du omkring och letar såra... efter honom. Nej, just det. Men går du omkring och är sårad över det ett bra tag, eller rinner av dig snabbt, eller hur reagerar du? Det rinner väl av mig ganska snabbt, alltså det gör det. Jag tror på senaste plattan som jag är rätt besviken på, tycker jag han är ett typexempel på en artist som har... Man förlorar lite grann distansen till sin egen musik. Det är en av de bästa han har gjort. Dels för att det är ett bra låtar, dels för att den känns ledigare och vad ska jag säga, varmare, mer levande än han har gjort förut. Om jag har gjort mitt yttersta ifrån låtskrivande till produktion till att försöka påverka hela plattan, jag kan inte göra mer liksom. Om någon tycker sen att den där skivan är skitdålig och han är värdelös. Okej, men då gillar man inte mig. Den grymmaste sågning som jag har fått, det var den här att den här låten är en musikens motsvarighet till Hötorgsmålarnas gråtande barn. Här framstår han som en tredje klassens Christer Sandelin. Okej. En tredje klassens Christer Sandelin. Kunde jag inte ha fått bli en andra klassens Christer Sandelin? Det är tillräckligt stort för att man ska känna sig som att man är liksom i någon sorts storstad, eller att man har någon sån här connection med resten av världen. Stockholmarna är ganska, ibland för mycket tycker jag, hippa och medvetna om trender och vad som sker liksom runt omkring oss i Europa och i Amerika och England. Men det är samtidigt så pass litet att man känner sig hemma. Det är ganska lätt att liksom få ett grepp om den här stan på något sätt. Nu tror jag det blev fel. Trevligt. Jag fick en gitarr när jag fyllde 10. Vi hade ett band som hette New Creedence Clearwater Revival. Okej. Okay. Ett gäng. Och ni lirade Creedence-låtar eller? Ja, vi lirade bara Creedence-låtar. 3 10-åringar med så kaffeburkar. Ja, det borde ju vara här. Någonstans. Jag ville inte sjunga, för jag var totalt livrädd för det och sjöng inte särskilt bra. Men så skrev jag en ballad med de 3 pianoackord jag kunde och vann. Mm. Och sen vann jag flera talangakter efter det. Men, och plötsligt var man ju liksom kung i skolan. Ja. Tyckte jag i alla fall. Bland tjejerna också? Ja, framförallt. Där sattes det ju liksom, ja visst, det här var mäktigt. Då blev jag applåderad på en scen och sjunga och skriva låtar. Ja, vi hade ju någon sorts gäng där när vi gick i gymnasiet som höll på med, liksom med musik, foto och ja, kreativa saker. Vi tyckte att de som höll på, som skulle liksom jobba på bank och ta över pappas firma, det var ju töntar, tyckte vi. Det var inte det man skulle hålla på med. Man skulle bli musiker eller författare eller fotograf eller någonting sånt där. Här är bandet. 81 måste det vara, för det var i slutet på gymnasiet. Då körde vi i samma band i 2 veckor. Mauro spelade in låtar i sitt kök, om jag minns rätt. Mm.
känner du det spontant? Det knäcker kåra längs ryggen känner jag. Ja, det här kom som en chock. Nej, men jag hade faktiskt ingen aning om att vi har gjort något sånt här. Och jag vill passa på att be om ursäkt för att det låter så illa. Vi ska bo på hotell i Warszawa. Där finns så mycket att se. Vi ska gå på alla ställen. Vad tycker du om det här då? Det är hit i refrängen. Jag kommer faktiskt ihåg den här refrängen. Den sätter sig. Det har ju sin absoluta charm. Till Warszawa med mig. Alltså jobbar ni bara med en enda syntesizer? Vill du få fram alla de där ljuden på det, Mauer? Ja, det kan man göra. I alla fall. Eller vadå? Vi har bara den, så det... Man får ofta bredda det här i bordet då. Göra ljuden kanske... Ja, man kan färga ljuden väldigt mycket i mixerbordet. Ja, folk i landet trodde ju att vi var någon sorts halvfascister. Bara för att vi hade liksom ett estetiskt ideal som kanske kunde missuppfattas åt det hållet. Första spelningen vi gjorde så barrikaderade delar av crewet, det var i Linköping tror jag. Ingången till den, dörren till den så kallade logen, för att vi spelade och sen så var det raggar som försökte ta sig in i logen för att ge oss stryk, för vi var syntbögar från Stockholm. Så att det var min första kontakt med turnélivet och livet utanför tullarna i princip. Jag var ju väldigt oroad över om det var det så där det var på turné liksom. Man fick poliseskort ut ur Eslöv liksom. Och satt med så här kajal och darrade av skräck för raggarna skulle slå en. Men jag tror att du förstår. Större delen av 80-talet gick ju åt att bara jaga mer framgång. Beta sig igenom, få sin första rockbjörn och få sina guldskivor. Och... Det var ju en rätt kul period, men den var ju också lite enkelspårig. För mig i alla fall så var det egentligen det enda jag tänkte på. Då var det nog väldigt viktigt med liksom erkännande från andra människor, erkännande i form av priser eller guldskivor och så vidare. Idag så kanske jag tänker och jobbar mer faktiskt med själva plattorna. Liksom låtskrivande, det som man går tillbaks till det på något vis, det blir som viktigare när man har kanske fått eller uppnått många saker som man har strävat efter. Elva timmar på flyget, men så kom vi äntligen fram. Hon var 10 på kvällen, ändå 20 grader varm. Skivan som vi har gjort nu, idén där var så att den ska kunna gå framför av ett femmannaband och det ska låta som plattan. Jag tycker vi köper den gamla gitarren, den är bättre. Jag har mer karaktär på något sätt.
Behöver världen en ny Mauro Scocco LP? Jag behöver dem inte annat. Jag tror det. Men jag gör det ju, och man går ju igenom alla faser i det för att man tror att det sitter folk där ute som får ut något av det. Han gör väldigt, för mig, djup musik som går in djupt i mig, tar på någon sträng som finns. Ja, hur patetiskt den kan låta, så har ju Mauro varit lite grann satt soundtracket till mitt liv. För det har ju varit så, när man var tonåring och hade sitt första brustna hjärta, så fanns det låtar där på de första ratatatplattorna som man kunde känna igen sig och ta till sig. Och sen har det fortsatt under hela livet. Det har alltid funnits en Mauro-låt för något tillfälle i ens liv som har passat in. Jag tycker inte kanske att allt är bra, för att ibland kan det gå så här mycket hjärta och smärta och bli lite floskler sådär. Men om man lyssnar liksom under det, så kan man hitta de här stroferna i en text som bara är så himla bra. Liksom fyra rader som bara sätter sig bakom i hjärnan någonstans, och så ligger de där och så poppar de upp ibland. Och så. Det är det, tror jag. Välkomna de fantastiska Ratatouille! Jag blir jävligt nervös av tanken på att stå på scen. När jag var ung så man hoppar ju upp på scen och bara... Här är jag. Kolla på mig. Och sen börjar man liksom reflektera kanske mer över... vad är det vi gör? Är det bra? Oj, tänk vad alla som har åkt buss hit. Tänk om de blir besvikna. Eldkvarn hade någon sån här julkonsert. Var uppe där och tjoa lite. Och vad jag inte visste var det att Lemark, som har en liknande problematik, hade valt att göra sin första scengrej på 4 år. Samma spelning. Vi gick liksom i cirklar i varsitt hörn, så här, han och jag. Och sen så de var uppe och spelade och sa, kan jag gå på först? Nej, men ska inte jag? Ska du göra det? Okej. Alla var så här liksom. Men nej, det gick bra. Det är mest innan som det är svettigt. Mycket tid att fundera på relationsproblem, känslor, ja, människors öden. Det kan också vara jävligt skönt att slippa det ibland och bara prata om vilken luftburk ska vi ha. Liksom, och hur många veckors beställning är det på den där? Och jag tycker det är underbart. Jag älskar verkligen det. Vad ska vi göra? Ska det bli Flames? Flames och Sweeps. Mm. Rock'n'roll-moppe liksom. Första gången, det måste vara några år sedan, det var när han hade på med Sportsten. Mm. Ja, vad kan det ha varit? 95-96 där. Ja, någonting sånt. Jag visste ju ungefär vad man ville ha för något och kunde lite det här traditionen runt det liksom ändå. Vilken feeling hojen skulle ha liksom, att det skulle vara lite, kännas lite 40-tals Hollister bike sådär som de såg ut förr. Lite ro i stuket sådär. Hur gammal var den där snubben hade träffat som hade haft flammor på allt? Vad heter han gubben där? Han är ju 70-bast någonting, va? 70 år? Ja, någonting. Lite drygt. Motorcykeln i vinter ska få eldsflammor på sig. Och sen ska den få någonting som heter upsweeps. Det ska bli en rock'n'roll-moppe. Man måste ha någonting flamlackat i livet. Jag vill gärna börja äta nu. Får vi käka nu? Aha,
hörni, varsågod. Tack ska du ha. Trevligt. Mat är ju så sexigt. Mat kan vara så erotiskt. Den stora artistskadan, och den kom ju ganska snabbt, alltså om man har det minsta framgång, det är ju alltså att man låter sig intervjuas även privat, så att säga. Man är så van att folk frågar dig saker. Ja, men hör du, vad gör du? Är det en ny platta på gång? Är det, ja, du när du skriver? Och man är så van vid den situationen, så att när man sen kommer ut och ska vara bland vanligt folk, så har man glömt att jag kan fråga dem saker också. Hör du, Mauro, kan inte du korka upp den? Du är ju värd här. Ja, det är jag. Eftersom Stockholm håller på att bli en storstad på riktigt, tror jag. Som är en process som håller på nu ungefär. Vi har precis fått våra getton och våra liksom... segregationen ökar mer och mer. Och det pratas om marknadsanpassade hyror och sånt där. Så kan det gå. Då kommer vi säkert även att få liksom alternativa kulturer eller så här subkulturer, ja, som har hänt i Amerika eller London redan liksom. Som kommer vara jävligt livskraftiga och jävligt intressanta, tror jag. Hur känns det här? Svensk hiphop känns lite grann som så här... Det känns som att den kommer vara så jävla mycket bättre om 5 eller 10 år. Vet du vad det är? Du vet redan vad det är. Var det Hang On In Their Baby du spelade förut? Ja. Det är svenskt. Det är ett flöjtsolo. Sen R&B generellt är jag jävligt trött på. Det är mäktigt riff, men jag har ingen aning om vad det är. Det är Broder Daniel. Ja, har de blivit så här bra? Jag tyckte de var hemska förut och att man hörde med dem. Det här var ju skitbra. Grattis till Broder Daniel. Jag har tagit med en massa just skräniga grejer. Vad jag gillar med Bob Hund är att de har en cool style. Allting är snyggt och de är liksom... Det är ju snubbar med jävligt bra smak. Men smak och det är en jävla integritet. Ja, integritet, intelligent och allting. Men det tilltalar inte mitt hjärta för 5 öre. Vad heter du? Han är lite rasig. Är det någon som... Oj, har du Uffes nummer? Kvar, jag vilja... Jag har studio hemma, jag gör väldigt mycket musik och det är musik av alla möjliga slag liksom. Så att jag skulle vilja kunna ge ut, jag har till exempel inte bara gjort en låt och tycker fan vad bra det blev, jag ger ut det. All kreativitet har varit ganska gott i cirklar liksom, att jag ska göra efter något visst mönster, det ska vara välplanerade releaser och allt det där. Jag skulle vilja mer på något sätt att musiken fick snacka. Liksom. Att man kunde göra en EP och släppa den i juli om man fick feeling för det. Liksom. Jag har varit ganska feg där kan jag tycka ibland. Det kanske är dags att börja experimentera mer med det. Det kan jag känna bra. Önskvärt men omöjligt. Jag borde inte komma till. Jag borde följt mina gamla spår. Men ingen känner nog igen mig. Jag är bara någon som är ute och går. Och huset det står kvar som vi lämnade. Och det mesta är sig faktiskt ganska likt.
hjärta. Du är tjej kvar. Två taxor, en med och en utan kebab. Ja, video. Nu, tjena. Gör det liknar något. Alltså på min kille först. På min kille. Nej, kille. Lite kort bara. Det går väldigt fort. När du har gått beyond det här att du ska bli adlig. Det är ju ett ensamt arbete. Man skriver ju själv och det kan gå långa perioder. Så att när man har varit inne i den grejen, då kan man också få ett otroligt sug efter att umgås med folk. Och bara sitta och tjafsa liksom. Så att... Har den här bilen fjädring förresten? Någonstans finns det en fjädring. Oh, sorry. Har du någon skrip? Ja, visst. Jag har lekt med tanken också om att sätta ihop någon sorts band faktiskt. Där jag inte är den enda artisten kanske. Typ slå sig ihop med några cats med andra artister som jag gillar och göra någon sorts projektskiva. Det finns lösa skisser på ett projekt men det ska jag inte avslöja här. Det här är lite som när vi var i Miami, är det inte det? Paul McCartney, jag och Lasse Berghagen kommer göra en breakdance-platta. Miami Bass. Jag hatar skojig musik. Kalla kårar längs ryggen känner jag. Jag är mycket mer förvirrad. Mycket mer förvirrad genremässigt framför allt. Jag har ingen jävla aning. Alltså. Jo, jag är väl... Något av en ensam varje kanske man kan säga. Nu blir man bjuden på middag. Jag lyssnar på Chris Isaak och Dolly Parton och... Glass någon? Jag var på kvaren bara för några veckor sedan. Och satt med så här kajal och darrade av skräck. Raggarna skulle slå. Är det där jag?